Hej på er! Välkomna till dagens lektion. Anna och Peter jobbar tillsammans på ett kontor. De tar en gemensam kaffepaus och hamnar i ett samtal om sin kollega Olle som glider runt och inte riktigt tar tag i sina uppgifter. Snack om Olle på jobbet. Efteråt kan du gå med i vår telegramkanal, länken finns under videon, och svara på flervalsfrågor om denna lektion för att öva ännu mer. Nu kör vi! Du Peter, har du också märkt hur det är med Olle på sistone? Ja, verkligen. Det känns som att han bara glider runt och inte riktigt tar tag i sina uppgifter. Precis. Jag menar, den där rapporten som skulle vara klar förra veckan. Jag tror inte ens han har börjat med den ordentligt. Nej, jag hörde chefen fråga efter den igår. Olle bara mumlade något om att han jobbade på det. Men jag såg honom mest sitta och scrolla på sin telefon. Exakt samma här. Och sen är det alltid någon annan som får städa upp efter honom. Jag fick rätta till flera fel i hans presentation i morse. Ja, jag fick ta över hans kundsamtal i fredags. Kunden var jätteirriterad för att Olle inte hade följt upp som han skulle. Det sätter ju oss andra i en dålig dager också. Verkligen. Man känner sig ju nästan tvungen att dubbelkolla allt han gör, bara för att vara säker på att det blir rätt. Det tar ju extra tid och energi för oss andra. Exakt. Och det är inte bara det att han inte gör sitt jobb ordentligt. Han verkar inte heller bry sig. Han kommer sent, tar långa luncher och drar så fort klockan slår 5. Ja, och han bidrar aldrig på mötena heller. Bara sitter tyst eller kommer med något ogenomtänkt förslag i sista minuten. Jag börjar faktiskt bli lite irriterad. Vi andra sliter ju som djur för att hålla tempot uppe och så har vi honom som bara, slappar. Det känns inte rättvist. Nej, det gör inte det. Jag funderar på om man borde säga något till chefen. Men jag vill inte verka som en som skvallrar. Jag har också tänkt på det. Men samtidigt, om det fortsätter så här kommer det ju att påverka hela teamets resultat till slut. Och vår arbetsmiljö blir ju sämre också. Sant. Kanske man skulle kunna ta upp det på ett mer allmänt sätt på nästa arbetsplatsträff. Utan att peka direkt på Olle. Det är en bra idé. Att prata om vikten av ansvar och att alla drar sitt strå till stacken. Kanske han fattar vinken då. Ja, det är värt ett försök i alla fall. För som det är nu känns det inte hållbart i längden. Man tappar ju motivationen själv också när man ser hur han beter sig. Precis. Vi får se hur det går. Men jag är glad att jag inte är ensam om att känna så här i alla fall. Nej, absolut inte. Vi är nog flera som känner likadant. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Du Peter, har du också märkt hur det är med Olle på sistone? Ja, verkligen. Det känns som att han bara glider runt och inte riktigt tar tag i sina uppgifter. Precis. Jag menar, den där rapporten som skulle vara klar förra veckan. Jag tror inte ens han har börjat med den ordentligt.
Nej, jag hörde chefen fråga efter den igår. Olle bara mumlade något om att han jobbade på det. Men jag såg honom mest sitta och scrolla på sin telefon. Exakt samma här. Och sen är det alltid någon annan som får städa upp efter honom. Jag fick rätta till flera fel i hans presentation i morse. Ja, jag fick ta över hans kundsamtal i fredags. Kunden var jätteirriterad för att Olle inte hade följt upp som han skulle. Det sätter ju oss andra i en dålig dager också. Verkligen. Man känner sig ju nästan tvungen att dubbelkolla allt han gör, bara för att vara säker på att det blir rätt. Det tar ju extra tid och energi för oss andra. Exakt. Och det är inte bara det att han inte gör sitt jobb ordentligt. Han verkar inte heller bry sig. Han kommer sent, tar långa luncher och drar så fort klockan slår 5. Ja, och han bidrar aldrig på mötena heller. Bara sitter tyst eller kommer med något ogenomtänkt förslag i sista minuten. Jag börjar faktiskt bli lite irriterad. Vi andra sliter ju som djur för att hålla tempot uppe och så har vi honom som bara, slappar. Det känns inte rättvist. Nej, det gör inte det. Jag funderar på om man borde säga något till chefen. Men jag vill inte verka som en som skvallrar. Jag har också tänkt på det. Men samtidigt, om det fortsätter så här kommer det ju att påverka hela teamets resultat till slut. Och vår arbetsmiljö blir ju sämre också. Sant. Kanske man skulle kunna ta upp det på ett mer allmänt sätt på nästa arbetsplatsträff. Utan att peka direkt på Olle. Det är en bra idé. Att prata om vikten av ansvar och att alla drar sitt strå till stacken. Kanske han fattar vinken då. Ja, det är värt ett försök i alla fall. För som det är nu känns det inte hållbart i längden. Man tappar ju motivationen själv också när man ser hur han beter sig. Precis. Vi får se hur det går. Men jag är glad att jag inte är ensam om att känna så här i alla fall. Nej, absolut inte. Vi är nog flera som känner likadant. Hoppas att du har lärt dig mycket av samtalet. Glöm inte att kommentera nya ord som du har lärt dig idag. Gilla och dela om du vill fler samtal på svenska. Okej, fantastiska tittare. Innan ni går vidare, låt mig berätta om något riktigt coolt här på YouTube. Det kallas Super Thanks. Det är ett sätt att visa extra kärlek och stöd till kanalen och det är enkelt att använda. Vill du visa extra kärlek och stöd till oss? Då, tryck på den lilla Super Thanks-knappen precis nedanför videon och stötta oss hur mycket som helst du vill. Det är som att ge oss en high five direkt genom skärmen. Genom att använda Super Thanks hjälper du till att göra det möjligt för oss att skapa ännu bättre innehåll för er alla. Så om du gillar vad du ser och du vill se mer av det, varför inte ge oss ett Super Thanks? Tack så mycket för ert stöd på förhand. Ni är de bästa och jag uppskattar varje liten gest av stöd från er. Innan vi avslutar vill jag påminna er om att glömma inte att gilla den här videon om ni har lärt er något nytt idag. Dela den med era vänner om ni tror att de skulle ha nytta av det här. Och självklart prenumerera på kanalen så att ni inte missar kommande lärorika lektioner. Tack för att ni tittade och vi ses snart igen på vår nästa svenska lektion. Adjö!